maybe tomorrow when my wine has left the building. Ni är på att göra typ en bomb nu, va? Den kan fan explodera, så. Men lägg upp. Jag har inte berättat om Aros. Det blev ju kaos. Så sista dagen blev katastrof. Stanna. Varsågod. Det blev till slut så att vi var tvungna att liksom ställa in det helt. Och anledningen hör ihop med... Välkomna till en ny video, tror jag. Jag har precis suttit och pratat med Jana på engelska, så jag var liksom färdig att starta den här vloggen med Welcome to a new vlog. Leo, vi är här, om du vill. Ja. Vi är nu i Västerås. Jag gick upp 6 i morse, åkte och hämtade upp Jana och Kirill. Resan hit gick bra, 1,5 timme, dock i en bil utan AC. Vadå? What? I said that you can come over and swim with us in the pool. Yeah, of course. Can I show you? But not now. I don't think we have time before the match. I think we have time. Because it's It's here. Okay, then you can show him. Jag och Jana och Kirill kickar in på vårt Airbnb 3 eftermiddag, så innan det ska vi kolla på en match. Första matchen avklarad. Vi ska gå till bilen och åka med en av tränarna till hotellet. Och vi är inparkerade. Helt inparkerade. Men det är kallt. Jag packade alltså bikini, shorts och den här. Det här är min enda tjocktröja. För jag tänkte att men det är sommar, det är varmt. För det är varmt även om det är mulet, i alla fall hemma. Men här är det liksom 16 grader mulet och det blåser som tusan. Nu har jag gärna åkt till det här Airbnb:et. Jag har ju bott på Airbnb många gånger förut, men då har det varit liksom lägenheter som hyrs ut. Det här är verkligen ett hem. Alltså det här är mitt i ett radhusområde. Och de bor här. Men de var så roliga, för att det var tydligen första gången de gör det här. Så att när vi mötte honom på parkeringen, han var så här: ja, alltså jag visste inte riktigt hur man gör, men jag köpte öl och vin och ställt in i kylen, för det är mina första gäster. Så jag hoppas ni inte är nykterister och tar illa upp. Nej då, vi dricker. Vad vi snabbar på, säger jag och Jana. Så ja, en flaska prosecco hade han ställt i kylskåpet. Väldigt trevligt. Så här kan det se ut när man bor på Airbnb i ett radhus, om ni är nyfikna. Kommer man in i hallen. Här har vi sovrum nummer 1, om man känner sig att man är lite akrobatisk och vill kanske gå upp och leka eller så. Jana sa att hon funderade på att ta det här sovrummet, för hon var sugen på att gå upp och leka med de här pilbågarna imorgon bitti och skynda sig ut och hoppa på studsmattan där ute. Så att hon var lite sugen på det här rummet. Sen har vi då köket här. Ja, visst. Här har vi bevis på att de har hund. Vardagsrummet. Och ett uterum. Här luktade det ganska mycket hund, så här kommer vi nog inte sitta. Men jag tror att vi kommer sitta här ute nu och avnjuta vårt första glas bubbel. Fy, vad trevligt. Sen får man se, ikväll efter några fler glas bubbel, då kanske vi står där på studsmattan, jag och Jana. Det vet man inte. Jana, tonight after 3 glass of wine, maybe you and I both will jump on the trampoline. And play football. Sen är det en trapp upp här. Rum nummer 1. Som är lite mer cozy. Med typ en 1,20 säng. 1,20 säng, tror jag. Och sen har vi här inne master bedroom. Gud, att vi ska hälla upp ett varsitt glas faktiskt. Do you like rosé? The one you like? Yeah.
Let's see if we find some wine glass. A few moments later. So, I take it in English so that Jana will be with me. Okay, so we bought some cheese to eat with our wine. How did you... How? You took the easy one. Yeah. I have to say it in Swedish too. Because maybe tomorrow when my wine has left the building... this building. Maybe I'm too ashamed to publish when I speak English directly to the camera. You know, when I sit with the computer, I'm like, what am I doing? No, I think it's... Now it's no, okay, think but then... No, I think before an hour or two. Дякую. Дякую. What did I say? Thank you. Thank you. Дякую. Будь ласка. Good ласка. Будь ласка. Будь ласка. It's a place. Jag har alltså lite vin i kroppen, därav den frispråkiga engelskan här. Men i alla fall, vi håller på att skära upp lite ostar. För vi har köpt lite ostar som vi ska äta på ikväll. Samtidigt som vi sitter och kollar på dokumentären Bläckfisken och jag. Jag har sett det förut, det är jättebra. Jag kan verkligen rekommendera det. Det finns på Netflix. Do you think it's not good? I don't know. No, it's not good. I think it's not. It's not good. No. No, do we have like a date? Date? No, it's not good. No. Is there a date? I mean, it's like a poop diaper. It's not good, it's not... No, we can't eat that. Hur lyxigt? Två av tre ostar funkar det. Vi har Bläckfisken och jag. Vi har Jana. Och vi har filtar. Så himla mysigt! Jag ska gå och ge mina fåglar lite mat. Härligt ute. Det är väldigt fuktigt för det var ett varmt drag. Och sen har det regnat mycket. Två omgångar. Men jag såg att fåglarna har ätit jättemycket. Jag måste komma på en lösning. Alltså jag behöver ordna fler fågelstationer. Och kanske annan mat. Daniel håller på att laddra om gasolen till vår myggskrämmare, eller vad heter. Hur går det, älskling? Alltså, jag har fel munstycke på den här. Jag behöver trycka ner den här guldiga sprinten. Ja. Och de här är, tror det eller ej, tunna som de är för grova. Man är inte på att göra typ en bomb nu, va? Du, den kan fan explodera, alltså. Men lägg av. Ja, men det ska vara för slutet. Den gillar inte syra. Jag vet inte vad som händer när syra reagerar med... Det kokar i det här kärlet. I den här i plast eller vad det är? Ja, vi tror ju inte på att döda djur. Men myggor är inte djur. Jo. Myggor kan väl ändå inte klassas som djur. Mm. Enligt buddhismen får du inte döda... Fästingar. Någonting. Nej. Inte ens en myra. Nej, men man måste ju dra gränsen. Man måste inte dra gränsen någonstans, men jag vill dra gränsen någonstans. Och där känner jag att myggor... Jag är buddhist, men myggor, där går gränsen. Ja, men det är som att säga att man är vegetarian när man äter fisk. Det är inte samma sak. Jo, det är väl lite samma sak. Nej, då är man ju pescetarian. Jo, men det vill ju de som säger att de är vegetarianer men de äter fisk. Jo, men då har de fel. Det betyder inte att du får rätt för att du är buddhist och tar myggor. Va? Blir det inte två fel rätt? Jo, exakt så är det. Jag har inte berättat om Aros. Det blev ju kaos. Så sista dagen blev katastrof. Jag har inte berättat om det. Jag gick runt och filmade det där. Jag filmade när jag var på lite pickalurven. Jag tror inte jag kommer använda det materialet. Gör det.
Men dagen efter sen, det blev kaos. Kaos, kaos, katastrof. Men jag tänker att jag berättar om det imorgon istället. För att nu ska jag bara sitta ut och njuta av fåglarna. Ja. Måste du stå så nära mig när du håller på med det? Varför har de så... Varför gör vi det här? Så att vi inte behöver köpa nya patroner till den här. Ja. Säg inte det här till Thermacell, men de har ju lagt in en spärr så att man inte kan fylla på gas själv som man kan med tändare. Mm. För då tjänar ju de inte pengar. Och då såg jag på YouTube. Och nu har jag monterat ner spärren. Mm. Men den här rackan som man fyller på med. Mm. Jag behöver en smalare, ett smalare munstycke. Mm. Men det finns inte någon sån här typ attrapp? Nej, jag har en fästning på mig. Får se. Hur lyckas jag få en fästning? På handen! Kolla! Hörru, nej, ta bort den. Du kanske blir allergisk mot kött. Men jag vill inte ha gas på min hand. Ta bort den där. Jätteobehagligt. Nej, det är inte gas, Molly. Jag håller på att... ordnar för mina fåglar. Daniel var iväg och köpte lite grejer till mig. Så jag har fått två såna här. Och en till liksom hållare. Och massa talgbollar, massa jordnötter. Vi ska ju nämligen ut och resa nu. Först så ska vi hälsa på Solomon och Melina. Nere på deras ö där, på deras landställe. Och sen ska vi ju faktiskt iväg till Italien. Och då vill inte jag behöva ordna liksom fågelvakt. Att folk ska komma hem till mig och mata mina fåglar. Så att jag behöver ha liksom fler... fågelmatare så att maten räcker längre. Så det är det jag ska ordna mig nu. Tänkte att jag ska börja med att öppna upp den här. Lite skräp ner. Jag skulle kasta påsen med jordnötter ner från altan så att jag inte behövde bära allt. Och då sprack den av liksom lufttrycks lufttryckschosanfräsen. Så det var lite oturligt. Titta på det som inte är klart med huset. Aha. Men det var fint. Ja, nu tar vi bara en tredje. Skalade solros. Det är den. Vi kör för la camera. Men kolla. Så här har de vattenbad. De har ju ett vattenbad där nere också. Talgbollar. Massa extra talgbollar här. I alla fall här blev de här. Det här är i alla fall mycket bättre. Då kan de sitta här. Det kan vara liksom flera stycken. Tre åt gången kan sitta och äta samtidigt. Så här kan vi ha sex fåglar som äter. Alltså egentligen i klass skulle det kunna vara två stycken. Är de av samma art så skulle de nog kunna tänka sig att dela. Men det är typ sex fåglar där. Sex, sju, åtta. Ja, 12, 15 fåglar skulle jag säga kan äta samtidigt nu. Jag är ju jättelycklig. Nu regnar det. Ser ni? Välkommen till Perfekt. Vi hade vänner över igår. Och min bror och två av hans barn var också här. Jättemysigt. Och de sov över i vår husvagn. Så tonårsdottern sover fortfarande. Men vi vaknar. Vi håller på och planerar Göteborg. Nu håller vi på och planerar Göteborg med min bror. Min bror har ju råkat berätta för sina barn. Så att han har ju high hopes. Vi är ju smarta så vi har inte berättat för Leo. Men det är också att Leo är orolig för bilresan och sådär. Men, ja, vi får se. Som sagt, har börjat han har börjat må bättre. Vi får se. Nu ska vi se. Daniel har skickat till mig här. Studsmatt och grejer. Den känns ju riktigt bra. Det står fyra gäster, men vad fan. Jag
ute och ger lite vatten. Här ser man tydligt vilka de föredrar. Det är ju alltså tre rör. Så en hade jag jordnötter och en hade jag solrosfrön med skal. Och en hade jag skalade solrosfrön, den här. Ja, det syns ju inte nu i bild. Jag ska försöka filma från sidan. Ser ni att det röret är liksom tomt? Okej, Lasse är här. Lasse liten. Min systers hund. Jag ser. Lasse, ska du sova hos oss? Ska du sova över hos oss? Ja, det ska du. Du är en bra vovve. Du är en bra vovve. Ja, för nu var jag hemma hos min pappa, men de är bortresta. Men min syster Amanda är här och min brors två döttrar är här. Nu ska vi traska över till min bror och se hur det går. Han har ju köpt en pool som är typ 7x3 meter som han håller på att gräva en grop för nu. Vi får se hur det går. Tuvas lilla hus. Man har fått helt enkelt mat också. Ja. Men det var väl som krypgrund under, eller? Ja. Ja. Här inne har hon det bra. Ja, man ser. Man gör att det lite varmare. Så himla mysigt. Ja, man ser att det blir bara trall där. Fett. Men det är fett fint. Ja. Ja, jag vet. Du kanske hellre vill vara här och hjälpa mig att flytta sten. Hur mycket meter är det här? Det är 8 härifrån dit bort, tror jag. Jag måste ha lite extra för att de här benen ska ut. Okej, det visar sig att Lasse här älskade tomater. Vill du ha en tomat? Det vill han. Varsågod. Jag ska inte ta den. Stanna. Oh, varsågod. Vad duktig du är. Du är så duktig. Kolla, få bollen. Varsågod. Jätteduktig. Jag tänkte titta in här för att säga att vi är hemma. Inte hemma igen, utan vi är fortfarande hemma. Vi skulle ju åka på Salomon och Melina. Vilket vi inte gjorde. Eller vi sköt fram det i några dagar. Men det blev till slut så att vi var tvungna att liksom ställa in det helt. Och anledningen hör ihop med, som jag kanske har nämnt eller klippt bort, att det blev liksom lite kaos där uppe på den här fotbollskuppen som vi var på. Vill du säga någonting? Om jag vill säga något? Ja, till mig eller så? Nej. Nej, du kollade så lustigt på mig. Så jag tänkte att nu kanske jag... Nu tänkte du såhär, nej, nu börjar hon filma och jag som ville... Ur som haver. Leo var ju nervös att åka på den här. Eller inte nervös. Han ville inte åka på den här fotbollskuppen. Eftersom att han har haft det jobbigt med liksom att sluta med mediciner. Och allt vad det innebär. Liksom utsättningssymptom och jobbigheter. Och han var orolig över att han skulle må illa där uppe. Och vi förklarade att du kommer inte det. För du mår bra nu. Och vi finns här. Allt kommer gå superbra. Vilket också gjorde. Daniel och Leo åkte ju upp själva först. Och de hade det superbra. Jag och Janna Krill kom upp på lördagen. De hade det superbra.
Sen var vi ute och åt på kvällen allihopa tillsammans. Jag och Jana åkte ut på vårt Airbnb och bodde. Vaknade typ 5:30 av att Anna ringer och säger att Leo har blivit magsjuk. Vi blev ju jättestressade för att han delade ju då rum. Vi hade ju trängt ihop oss, så att det var Daniel, 3 pojkar. Ett fyrbäddsrum, men de trängde ihop sig. Så Daniel sov på golvet så att Kirill skulle kunna sova tillsammans med Leo i sängen. Så att, ja, vi blev lite stressade för att vi tänkte så här, okej, nu kanske alla de här pojkarna blir magsjuka. Och hur ska vi göra? Så jag och Jana skyndar oss och åker till hotellet och börjar liksom rodda. Ingen annan har blivit sjuk, ingen annan mår dåligt. Leo däremot är jättesjuk. Det kommer upp, ja, men allt. Och han får hög feber. Och det var bara liksom typ kaos. Och ja, Daniel behövde ju stanna där med de andra pojkarna. Jag skulle köra hem Leo, men liksom började tänka så här, okej, nu ska jag köra bil i över 1,5 timme. Och han kommer ju liksom då sa Jana att hon kan åka med oss och att hon hjälper Leo under liksom bilfärden hem medan jag kör. Så det var så vi gjorde, och det är jag så tacksam för att det hade blivit lite panikartat i bilen även annars om inte någon hade varit där och hjälpt till. Vi kom hem, han mådde fortfarande dåligt, han hade feber. Och en 2 dagar senare så började han må bättre igen. Men det vi kom fram till, för ingen annan blev sjuk. Jag och Daniel blev inte sjuk, och ingen av pojkarna som man delade rum med. Och ni vet ju hur magsjuka smittar liksom. Däremot så insåg vi sen att där på kvällen när vi var ute och åt ganska sent, då var han den enda vi åt pizza. Och han var den enda som beställde in en B. Han var den enda som åt av den här ben. Så vi är typ 99,5% säkra på att det blev en matförgiftning istället. Och det var bara så himla typiskt. När vi liksom har peppat upp honom och vi kände såhär, nu gör vi verkligen framsteg. Han kommer kunna åka på den här kuppen. För det var ju liksom så här att han ville ju inte ens åka på kuppen liksom. Och vi har liksom peppat upp honom och allt gick jättebra. Och sen hände det här. Och då bara, det kändes typ där då som att vi backade 1000 steg. Därför sköt vi fram. För vi kom ju hem på söndagen. Skulle komma hem på kvällen, men som sagt, jag, Leo och Jan åkte på morgonen. Och sen så direkt på måndag så skulle vi alltså åkt till dem. Och de är nere på en ö nu typ vid Kalmar. Så att vi skulle först åkt bil i typ 3-4 timmar. Och sen åkte en färja. Och vi skulle vara liksom fast på en ö. Och det är ju jobbigt när det är för mycket orostankar. Och för mycket liksom sådär. Hur som helst, vi valde att skjuta fram den några dagar och in i det sista var vi liksom bestämda på att vi skulle åka dit. Men sen kände vi att det är inte schysst mot Leo. Han behöver vänta mer, fler dagar och landa i det här att han hade otur, det kommer inte hända igen liksom och sådär. Men nu börjar det faktiskt lätta igen. Det är söndag idag, så det har faktiskt gått en vecka nu. Vi tackar för oss, jag tackar för mig, tror jag. Och sen ses vi i nästa video. Nästa video tror jag kommer bli från Italien. Det är inte säkert, för att det beror lite på hur ordningen blir. Men jag tror att nästa video kommer vara när vi är i Italien. Eller har varit i Italien. Det ska bli så kul. Ha det superfint. Ta hand om varandra och er själva. Så ses vi i nästa. Gud, jag bara lalalalalala. Men okej, ta hand om er. Må bäst. Vi ses i nästa. Puss och kram!